Börja med att lägga dig eller sätta dig bekvämt och ta djupa inandningar och långa utandningar. Om du har kommit hit är det kanske för att saker i livet känns svårare än vanligt. Du kanske har mött en utvändig utmaning. Du kanske har börjat tvivla på dig själv efter någon speciell händelse. Här kan du samla styrka och komma tillbaka i världen med mod och lugn. Så nu när vi börjar, släpp alla idéer på hur du borde tänka och känna och reagera. Släpp behovet att kontrollera din erfarenhet och händelse. Och när du gör det så känn hur din kropp sjunker in i ett stadie av djup avslappning. Märk hur din andning djupnar och hur dina muskler automatiskt börjar slappna av. Ge dig själv tillstånd att vara stilla och lugn. Ta ett djupt andetag. Skicka andetaget så långt ner i lungorna du kan. Håll andan och andas ut. Släpp taget och gör en lång utandning. Andas djupt in. Fyll lungorna helt. Håll andan. Och gör en lång utandning och slappna av. Den här meditationen ska samla din styrka och ditt mod. Oavsett vad du har varit med om så är du inte trasig. Du är motståndskraftig. Du är kapabel till otroliga saker. Även om det bara handlar om att gå upp ur sängen på morgonen som känns omöjligt just nu. Inuti dig finns enorma resurser av glädje, mod och medkänsla. Vårt syfte idag är att hjälpa dig att hitta de här oändliga möjligheterna. Även om din situation känns omöjlig just nu, även om de nuvarande utmaningarna känns oövervinnerliga, så vet att inuti dig finns allt du behöver för att må bra. Alltid. När vi fortsätter kommer vi att gå igenom delar av ditt liv som känns trasiga, skadade eller bara frustrerande. Det är okej. Du har all rätt och faktiskt allt ansvar att känna de här känslorna. Tillåt dem att få gå sin kurs och lämna din kropp. Tillåt dig att få känna dem helt fullt ut. Om du behöver skrika eller gråta, så gör det. Följ din instinkt. Följ det som känns rätt. Vad du än upplever, så vet att vi är på en resa. Och om det bara är ett litet steg, så är det ett steg i rätt riktning. Var snäll med dig själv och vet att du inte är ensam än. Och när du andas så vet att du spelar roll. Du är inte trasig. Du betyder någonting. Du är värdefull. Säg det till dig själv. Jag är inte trasig. Jag är värdefull.
Jag betyder någonting. Jag har betydelse. Och när du säger det till dig själv, så ge dig själv tillstånd att tro på det, för det är sant. Tänk på alla möjligheter framför dig. Det finns biljoner människor i den här världen och tusentals bara runt omkring dig. Det kommer komma massor med skratt och leenden att dela med andra människor. Det kommer komma skämt och biljoner olika ögonblick som du inte har fått uppleva än. Hur hemskt din situation än verkar nu, så kommer det komma en tid när du är så fruktansvärt lycklig att just den här perioden kommer kännas som en omvandlande erfarenhet fram till en ny period som är så passionerad och spännande som du inte ens kan föreställa dig just nu. Du är inte trasig. Du är speciell. Du är viktig. Du har betydelse. Medan du andas djupt, tillåt dig själv att möta utmaningar med dina vänner och din familj. Det kanske är så att ett förhållande tar slut, eller att ett nytt utveckla sig på ett sätt som du inte hade förväntat dig. Ändrade förhållanden eller personligheter kanske har ändrat sättet som du förhåller dig till någon. Det kan vara möjligt att du behöver förlåta någon annan eller dig själv. Det kanske till och med är dags att avsluta ett förhållande. Ta avstånd från någon som gör dig ledsen, sårar dig eller som får dig att glömma att du har ett värde. Eller så behöver du kanske bara lite utrymme, lite tid och plats. Hur än situationen är, så är det okej att känna det som du känner. Känslor är flyktiga och övergående. Du behöver inte hålla fast vid känslorna som du känner. Känn dem och släpp dem sen med varje utandning. Låt dem flyta bort från dig. Andas in och så när du andas ut så låter du dem flyta bort. För varje förhållande som känns jobbig och bekymrande, så finns det ett annat som går bra. Kanske bara genom det när du går förbi en person och nickar och ler. Du är så mycket mer uppkopplad mot andra människor än du kan förstå. Och det finns fler möjligheter till kontakt med andra än du ens kan föreställa dig. Det kan vara att du ångrade någonting som du sa eller gjorde. Och att du inte har förlåtit dig själv än. Eller kanske så har du inte förlåtit någon annan. Och istället så bär du på ilskan. Hur du än känner, så tillåt dig själv att känna de känslorna. Hur det känns i kroppen, i dina muskler, i din skinn. Tillåt alla de känslorna att flöda genom dig. Känn var i kroppen det känns. För varje andetag som du andas ut, så låter du den känslan lämna din kropp. Andas in. Håll andan. Och andas ut. Finanser och ekonomi kan vara bekymrande. Så om du är frustrerad över ekonomin eller brist på pengar, så vet att du inte är ensam om det. Ge dig själv tillstånd att känna ilska och frustration som är
associerade med pengar. Och medan du gör det så andas ut det och andas bara in kärlek och stillhet. Du har allt du behöver under den här inandningen. Och andas ut din frustration. Vad mer du än möter, så just i det här ögonblicket så har du allt du behöver. Du har tekniken att lyssna på den här inspelningen. Du har tiden att andas djupt in och njuta av det. Du har makten att ge av din tid och din energi till att älska djupt och dela din talang och erfarenhet med hela världen. Hur mycket pengar du än har, så vet att det bara är en del av välståndet. Och du har en massa andra värdefulla egenskaper. Om du bara ser in i dig själv och världen runt omkring dig. Vet att du inte är trasig, du är värdefull. Du har betydelse och du har allting inuti dig. Om det är hälsa som du har brottats med, din egen eller någon annan, så ta dig tid att connecta med din kropp. Ge dig själv tillstånd att känna det som du kanske har gömt för dig själv eller trängt undan. Andas in medkänsla och andas ut allt det negativa. Du är starkare och mer kärleksfull än du kan förstå, även om det är svårt att tro på dig just nu. Hur ömtålig du än kan känna dig, så kom ihåg att du är här. I just det här ögonblicket, du har förmågan att höra, du har förmågan att andas. Och kanske främst av allt så har du förmågan att känna kärlek, smärta, njutning, skratt, förtvivlan, den mänskliga upplevelsen. Av alla sensationer och alla känslor. Du känner de här sakerna. Du förstår sättet som smärta och lycka kan blandas ihop. Sättet som du kan skratta och gråta samtidigt. Och på grund av det här så är du en komplex varelse. Du är vis och förståndig och oändlig och medkännande. Du förstår vad andra går igenom, kanske till och med innan de förstår det själv. Och hur och vad som än händer, så kan du pausa i det här ögonblicket och verkligen förstå vad som händer inuti dig och i din kropp. Du är inte trasig. Du är värdefull. Du har tålamod och du har betydelse. Om det finns några andra problemområden som plågar dig, så ge dig själv tillåtelse att gå igenom dem nu. Andas lite djupare just nu. Känn in dem. Känn hur dina muskler slappnar av. Hur du får mod och kärlek. Medan det flödar genom dig, så känner du dig redo att erfara alla andra känslor som du inte hittills har känt av. Tillåt dem komma upp till ytan.
Det här är din tid. Det här är ditt utrymme. Det behöver inte se ut eller kännas på något speciellt sätt. Du vet redan vad du behöver. Och det här är när du kan ta hand om det. Du är inte trasig, du är värdefull och du är viktig. Du har betydelse. Andra människor har band till dig. Andra människor ser dig och bryr sig om dig. Och du bryr dig om andra människor och du ser andra. Ta ett djupt andetag. Håll andan. Och andas ut. Slappna av ännu mer. Låt de här ljuden från den här meditationen ge dig en avslappnad och lugnande känsla med styrkan som får dig att ta tag i det som kommer härnäst. Du är inte trasig, du är värdefull. Du har betydelse. Din kropp slappnar av, befriad från ilska och frustration. Du är hel i dig själv. Lugn och trygg. Styrka flödar genom dig. För första gången på mycket länge så känns det rätt att bara vara här och nu genom att andas. Stilla och ta in alla känslor som du har i kroppen och hjärnan. Njuter av musiken. Slappna av här. Lugnad och avslappnad. Du är inte trasig. Du är speciell och värdefull. Du har betydelse. Och vi älskar dig. Du är inte rädd. För framtiden ligger framför dig. Glädjefull. Ta vara på det.